Sådär ja, då var det söndag, 2 augusti 2020. Klockan är nu 16.35 och jag och Tobias har kommit fram till sjön dit vi ska fiska och tillbringa de närmsta 4 dygnen. Och i den här sjön ska det finnas stor och grov röding som vi verkligen hoppas att vi ska kunna få på kroken. Vi har åkt upp från Luleå och Kalix via Grundforsbacken vidare upp till Kiruna. Vi har lunchat och ut till Kuravaara. Kallax flyg har sin bas. Vi har flygit ut en halvtimme norr om Kiruna. Här har vi slagit upp våran lavo eller tältkåta. Vi har ett fantastiskt boende. Och nu när vi bara är på 2 så sover jag här till vänster. Sen har vi packningen på mitten. Oceana plats. Och Tobias här på högra sidan. Tjocka fina luffmadrasser. Man sover som hemma. Fantastisk komfort. Oerhört fint boende. Sen har vi ställt upp våra campingstolar som rödingfiskarna gör. Väntar på kvällens fiske. Det slutar blåsa. Att sjön blir spegelblank så vi ser vaken. I väntan på det så tar vi en kopp kaffe och en lilling. Inga insekter. Blåser lite grann dock. På väg från tältet och sjön så går upp till en, eller först upp och sen ner till en jock. Vi ska fiska idag. Och där borta i horisonten går E10 och vägen upp till Björkliden, Riksgränsen och Abisko. Bakom de här knabbarna hade vi tältet. Vi tar oss ner 2 kilometer till en jock. Där står det en tjomme som dräller på fjället. Och neder i dalgången ska vi ta oss. Det är måndag 3 augusti, klockan är 12.00 ungefär. Det är varmt ute, solen gassar. Vi kommer fram till jocken efter en vandring på 2 timmar från tältet över Karlfjället, förbi flera sjöar, grunda fisklösa sjöar och ner i den här ravinen. Och då kommer vi fram i den här lilla fina jocken. Vi brassar käk, göra lite lunch. Vi ska fiska oss uppströms.
rastar vi en lägereld. Höga berg runt om. Snöfläckar. Frodigt värre här nere. Superfin. Liten jock. Se att det regnar här också. Videt hänger i vattnet. Så är det sån här. Djuphål lite här och där. Så. Såg du den? Nu ska du ta den nedanför det där då. Utan att skrämma den. Jag börjar fundera. Då fan bara de står och sover. Solar sig. En tog. Vad är det? Ja. Du såg inte när den tog. Det var ju en som hände. Ja, och den andra, jag såg ju upp. Nu fick han på en Tobias här. De andra står kvar, de reagerar som inte. Och man såg från, när den kom från botten och så upp till den. Och så tog den. Det är väl röding? Det är röding. Ja, fina. Fina fiskar. Oj, oj, oj. Alltså det står ju för fan ett helt skim av den där storleken här. Helt fantastiskt. Utan mat.
klockan 22.00 5 augusti. Det är våran sista kväll här uppe på fjället. Det har mojnat som Lersund spegelblank. Tobias står och funderar där nere i fluga han ska sätta på. Så där, då är klockan 11:05. Torsdag, typ 6 augusti. Vårt läger är rivet. Vi väntar på hemtransport. Där har lavon stått. Städat och ihoppackat. Lämnar vi sjön. Storrödingarna simmar vidare.